Ja, hej och välkomna till lunchbön med Pingst i Umeå. Jag heter Rebecka Enström och jag jobbar i den här församlingen. Vi sänder ju en lunchbön varje torsdag så här vid 12 och hoppas att du kanske kan vara med, ta en paus ifrån ditt jobb eller dina studier eller att det blir en paus i ensamheten om du sitter hemma. Vi kommer ju ha en liten andakt och vi sänder det här både på YouTube och Facebook. Så att är det så att du vill ha lite kommunikation och kontakt så kan du chatta, skriva ett meddelande på Facebook. Och är det någonting som du vill be för så hjälper vi dig med det idag och då kan du skriva det på Facebook. Ja, vi har med oss idag Ingela Eriksson ifrån Hörnefors. Hej Ingela! Hej Rebecka, hej hej. Roligt att vara här. Kul att Ja, se dig. jättekul! Ja. Du jobbar ju i Hörnefors och du bor i Hörnefors tror jag också. Ja, till och med i Norrbyn där färjan går till Norrbyskär. Det är ju just utanför Hörnefors, men jag jobbar i Hörnefors. Det stämmer alldeles utmärkt. Ja. Och man kan ju säga så här att tidigare var du med i församlingen i Hörnefors, pingstförsamlingen i Hörnefors. Men det har ju hänt någonting där. Pingst Hörnefors och Pingst Umeå har ju slagits ihop till en församling här precis innan pandemin. Så att det är nog inte kanske så många som har hängt med på det tåget och vi kanske inte har hunnit träffa varandra så mycket heller. Men så är det ju i alla fall. Vill du berätta någonting om det lite kort? Pingstkyrkan i Hörnefors har ju funnits ganska länge. Men då som du sa, Rebecka, här så för ett drygt år sedan i februari i fjol så då slogs Pingst i Hörnefors ihop med Pingst i Umeå. Så att alla vi som nu då var medlemmar i Pingst i Hörnefors är ju nu också då medlemmar i Pingst i Umeå. Och sen som du sa så satte ju pandemin käppar i hjulet för fysiska möten för oss allihopa. Så att vi har väl kanske inte märkt så mycket av den här händelsen ännu så länge på vårt håll. Men så småningom så Ja, lär men märka av det lite mer. ja, precis. Och kyrkan i Hörnefors, den finns ju kvar även om vi nu är en gemensam församling. Och det finns ju många, ni som bodde där då, ni bor ju där fortfarande. Och jag vet ju att det är många som fortfarande har hjärta för Hörnefors som bygd. Så att det händer ju också, eller är tänkt att hända saker i Hörnefors även framöver. Ja, precis. Det stämmer ju bra. Lokalen finns ju kvar och människorna finns kvar och Ja. engagemanget. Ja, men precis. Så det är jätteroligt att du också vill vara med här idag och vara på lunchbönen. Och det är också ett sätt att knyta ihop oss med varandra och få ansikten på varandra. Ja, jättekul att vara med. Ja, man ser ju på din rad här, det står Ingela Eriksson, Hörnefors församling. Du jobbar i Svenska kyrkan i Hörnefors. Ja, det stämmer bra det. Jag jobbar som diakoniassistent och så är jag också sekreterare. Så att jag har både en administrativ del och så möter jag människor på den andra delen. Ja, fantastiskt. Det är ju lite liknande det jobb som jag gör här. Kanske inte precis, men jag har ju också administration och att möta människor. Ja, det är roligt. Ja, jättekul. Och Ja. mer eller mindre klurigt den här att möta människor-delen nu under pandemin, men Ja. få hitta sådana här lösningar till exempel. Precis. Men du, jag ska lämna över till dig, Ingela. Du har förberett en andakt. Det är någonting som du vill dela med oss. Så jag säger varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, jag jobbar ju i Svenska kyrkan och har ju också ett stort hjärta i Pingstkyrkan. Och har i min andakt tänkt på söndagens tema, att växa i tro. Lite klurigt tema tycker jag själv, att växa i tro. Att det växer ute nu tittar jag ut genom fönstret här i Hörnefors.
Det ser vi ju dag för dag nu. Våren kommer snart att bara explodera fram. Och imorgon är det valborgsmässa och afton, också ett vårtecken. En lite ovanlig valborgsmäss kommer det ju bli. Inte det här att vi står i folksamlingar och huttrande sjunger in våren. Men våren kommer ju komma ändå, det vet vi ju. Den går ju inte att stoppa. Och våren är ju växandets tid. Men det här med att växa i tro, det kändes lite halvklurigt för mig. Vi människor, vi växer ju till. Vi växer både på utsidan och på insidan på olika plan, tänker jag. Men just det här att växa i tro, hur kan man veta något om det? Kan man veta att man växer i tro? Och vad blir det för växt? Det, där landade jag i mina tankar utifrån det temat. Och då slog jag upp en bibelvers ifrån Galaterbrevet. Och det var ifrån Galaterbrevet 5 och 22. Och där står det lite om frukter. För jag tänkte lite så här att av frukten känner man trädet. Och vad blir det då för frukter av tro? Och då fanns det i den här versen en uppräkning av ett antal frukter. Det står så här. Men andens frukter är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, ödmjukhet och självbehärskning. Och jag tänker att det där var en uppräkning av minsann inte alls dåliga frukter. Men sen tänkte jag på mig själv och tänkte att ja, det är ju inte alla dagar som man känner att man är ett under av tålamod och godheten personifierad. Jag vet inte hur det är för dig, Rebecka, men för dig så är det ibland vissa dagar lite svårt att känna den här fruktsalladen av de här frukterna som möjligtvis skulle kunna. Mm, jag håller med. Mm. Ibland kan det kanske gå bra att känna igen någon av de där frukterna. Mm. Och ibland är det svårare. Mm. Ja, precis. Och jag tänker att det kan bero på lite olika saker det här, att man kanske inte alltid känner av de här frukterna eller känner av den här växten. Och så tänkte jag på, ja, vad behöver en växt för att växa? Vad behöver vi människor för att växa till utombords, så att säga? Kan det likna det vi behöver för att växa till inombords och i tro? Och då kommer jag tänka på det här med livets ryggsäck. För jag har ju en ryggsäck som inte syns. Och du har en ryggsäck som inte syns. Och vi alla har en ryggsäck som är osynlig. Men som vi bär med oss genom livet. Och den innehåller olika saker. Jag tog med en fysisk ryggsäck som inte är osynlig. Och i den har jag lite olika saker som kan på olika sätt främja växt. Och jag tänker att en del av de sakerna kan man också applicera på att växa i tro, tänker jag. Jag ska ta några exempel. En vattenflaska. För att växa så behövs ju näring. Fukt och näring, vatten och näring. Och då funderar jag lite grann på vad matar jag mig med? Vilken näring behöver jag, behöver vi för att våran tro ska växa till? Och var hittar vi den näringen? Och söker vi oss till den näringen? Det tänker jag påverkar tillväxten av tro. En annan sak är det här med syre. Här personifierat av en cykelpump. Växter behöver ju syre. Och vi behöver syre. Och på samma sätt så tänker jag att vårt frö av tro behöver syre. Mm. Och då tänker jag att det är viktigt att man funderar över var går det lätt att andas, så att säga, för att min tro ska få växa till. Var hittar jag det syret? Hur syresätter jag mitt frö av tro? Och kan jag hjälpa andra att få syre till sina frön av tro?
Sen tänker jag att det också behövs redskap. När vi jobbar i trädgården eller sköter om olika saker som växer, eller när vi sköter om vår egen växt, så behöver vi redskap. Och jag tänker att det behöver man för att sköta om sin tro, sitt frö av tro. Vi behöver redskap i livet. Redskapen som vi bär, de kan se helt olika ut. Och vi kan behöva låna redskap av varandra, tänker jag. För att få känna det här fröet av tro växa inom oss. En annan sak som jag tänker att vi behöver är skydd. Kanske har du ett växthus eller en sån här kupa över frön som du har sått inne. Det är ju för att skydda växten. Och på samma sätt så tänker jag att våra frön av tro inombords behöver skydd. Och då kan man ju fundera över, var hittar jag skydd för mitt tro? Och hur tar jag emot skydd som erbjuds av andra? Omtanke om min tro. Min tros växande. Nu har jag några saker kvar i ryggsäcken här. En laddare. Vi behöver ju kraft. Kraft för att leva. Kraft för att växa. Och då tänker jag att det är viktigt att vi funderar över, var laddar vi våra batterier? Och med vad laddar vi? Vilken sorts kraft tankar vi in i oss när vi tänker att nu vill vi ladda vår tros batterier så att den kan växa? Sen kan det också vara så att det finns saker, sammanhang i våra liv som så att säga dränerar oss på kraften. Dränerar oss på den här laddningen. Och det kan också vara viktigt att fundera över. Vad är det som, om jag känner att jag blir faktiskt dränerad ibland. Vad är det som gör det? Vilka sammanhang är det? Att tänka efter kring det. Just när det gäller ens tros framväxt. Och en sista grej tog jag med också. Tid. Saker behöver ju tid på sig för att växa. Vi kan ju ibland skynda på växt. Vi ger gödningsmedel och vi sätter i växthus och vi flyttar plantor i solläge hela dagarna. Och hur vi håller på. Och så kan vi också göra med vår frö av tro. Men det kan ju också till slut bli så att man nästan känner att ens frö nästan pressas att växa lite för fort. Och då tänker jag att det är viktigt att också ge sig den här tiden för återhämtning. För om vi går till naturen, om det skulle vara maj månad hela tiden, år ut, år in, det är inte många djur och växter som skulle klara av det, och inte förmodligen vi människor heller. Och på samma sätt tänker jag att det är viktigt för frö av tro också, att få lite perioder där man får känna att ja, men nu laddar jag, nu lugnar jag, nu laddar jag för perioder av växt. Och det jag ville säga med ryggsäcken, det är att jag tänkte att det är jätteviktigt att man faktiskt tittar i sin ryggsäck. Vad har jag i min ryggsäck? Vet jag vad jag har i ryggsäcken som kan hjälpa mig med min tros tillväxt? För det vet vi ju alla, att vissa saker som jag har i min ryggsäck, till exempel i livets ryggsäck, tycker jag ju jättemycket om, och jag skulle för mitt liv inte vilja bli av med de sakerna. Men andra saker som ligger i min ryggsäck skulle jag önska att de aldrig hade hamnat där. Jag skulle vilja kasta bort dem i nästa sekund om jag kunde kasta bort dem. Men nu är de i ryggsäck och jag får leta redskap att hantera de här sakerna som finns i ryggsäcken. Och den här vetskapen, tänker jag, att du, Rebecka, har en ryggsäck, jag har en ryggsäck och vi alla har en ryggsäck. Det för ju också med sig tanken är ju att vi ska vandra tillsammans och att vi ska dela de här ryggsäckarnas innehåll med varann. Döta och blöta det och hjälpa varann med
både trons tillväxt och andra delar i livet. Mm. Mm. Så det var mina tankar som väcktes kring det här med att växa. Ja. Ja. Ja, men tack så jättemycket, Ingela. Pedagogiskt med ryggsäcken och grejerna. Att faktiskt ha någonting att titta på och prata kring. Det blir tydligt. Mm. Jo, det kan ju bli ett sätt att göra det konkret, det man funderar över i tillvaron. Ja. Och jag tänker för er som lyssnar nu att det här med att ha en tro, att låta en tro växa, det är ju för oss alla. Det är ju inte bara för någon eller några, utan det är ju faktiskt öppet för alla. Och tron, står det i Bibeln, det är en gåva från Gud. Vi får ta emot det bara. Mm. Och det är ju väldigt fantastiskt att vill du ha den här tron så kan du säga Jesus, jag vill. Tack. Får jag ta emot det här? Ja, du får ta emot det här. Mm. Och då tänker jag att jag vill också passa på att säga att på söndag kväll så har vi en samling där du får möjligheten att prata om kristen tro. Rubriken är Nyfiken på kristen tro. Det är en samling som hålls också på Zoom, men där du får möjlighet att ha en dialog med en pastor och andra som är intresserade av vad är en kristen tro för någonting. Så du är jättevälkommen att vara med på den träffen. Det är nu på söndag och det är också en träff nästa söndag. Vi ska be, Ingela, för de som lyssnar. Det är en person som har gjort den här symbolen i vår chatt här på Facebook. Vi vet inte vad det står för, men vi ska be för den personen och för er andra som lyssnar. Så vi gör det nu. Och du ska veta att vi ber för, även för dig som kommer se det här i efterhand. Så du är också inkluderad i bönen. Tack Herre för att tron är en gåva från dig. Tack för att det är gratis och det är någonting som vi alla kan få ta emot. Tack för att vi också får möjlighet att växa i tro tillsammans med dig. Genom att låta våran tro vattnas och få syre och kraft här från dig. Tack för att du bryr dig om oss så mycket. Vi vill be nu för var och en som lyssnar just nu. Den som önskar hjälp i bön. Du vet precis vad var och en bär på för någonting. Vad det är som man har på sitt hjärta. Det man önskar och ber om bönesvar. Tack för att du är hos varje människa som lyssnar just nu. Och du vet också om den som inte lyssnar just nu men som kommer att var med den här lunchbönen längre fram, Herre. Tack för att du har omsorg om varje människa. Tack för att vi också får bära tillsammans. Vandra livet tillsammans med våra ryggsäckar, Herre. Men det vi bär på, erfarenheter som är både positiva och negativa. Herre, hjälp oss som människor att dela det här tillsammans. Gå tillsammans. Tack för att vi inte behöver förställa oss för varandra eller för dig. Utan vi får vara de som vi är. De du har skapat oss till. Tack Herre för att du har bön. I Jesu namn. Amen. Ja. Och då börjar den här lunchbönen gå mot sitt slut. Det är ju en ny lunchbön då nästa torsdag. Men innan dess är det andra samlingar av gudstjänst på lördag kväll och på söndag klockan 11. Och så som sagt så är det den här Nyfiken på kristen tro på söndag kväll. Om du som lyssnar har barn så har vi också en Zoom-träff för alla barn på söndagar 10.30. Så välkommen med ditt barn också att vara med. Ja, men tack Ingela för att du var med idag. Mm, tack själv. Roligt att dela den här stunden tillsammans. Ja. Jag önskar dig en fin fortsättning på dagen. Mm, detsamma. Detsamma allesammans. Ja, samma sak till er andra. Jag önskar er en fin dag och Gud välsigna er.